Gustav Wigelius, var kommer du ifrån? Från Småland. Från Småland! I de mörkaste skogarna i Småland. Det är hela den androgyna grejen du har, så att du gör liksom Ariana Grande och Beyoncé-grejen fast du är en ung kille i 14 år. Samtidigt så liksom går du inte åt fel håll, eller för du har på dig bombjackan och kommer in i militärkläderna och alltihopa. Det blir så kompromisslöst. Det är det med att du är en jävla stjärna. Så en jävla stjärna! Vad löjlig stjärna! När man hittade på det här programmet så var det ju för att man kanske kunde hitta personer som dig. Så är det. I'm like so blown away by you. I can't even understand it. You are so fucking good. Tack! Alltså, jag älskar att du är så kaxig. Och du bara ger och du är överallt på scenen. Alltså, det här var så jäkla bra. Jag ville bara gå upp med dig och stå och bara... Vad tycker publiken? Alltså helt fantastiskt! Gustav, jag ska ge dig ett enda råd. Sluta säga tack till oss, vi ska tacka dig. Det. Du ska inte tacka mig! Jag ska ju tacka dig! Är du så bra? Och det är Alexander Borg som har tryckt! Det är Alexander Borg! Åh, grym du är!